Jag har väger ett jävla ton, jag hade utgått i sjunden till här också. Det är så god så nu ska jag försöka släppa fram den. Ja. Vi tar den då mitt på. Ska vi fortsätta? Kör med, jag bryter. Jag brukar inte aldrig känna. Vi ska hålla till. Det verkar som att det bara är kvar. Jag tror att det är en rövlig.
Vi kör tre till och hoppar över den sista. Ja. Får jag begära att ni vänder er lite mer så att ni har sidan mot kameran så syns det bättre. Ja. Där, jättebra. Ja. Nu är det så. Jag bara släpper ner den. Bryter.